Ganska lite hologram. Ja, ja. Grymt. Nej, inte det heller. Ja, jättebra. Då kan jag märka i böcker också. Mm, det är understrykningspenna. Ja. Det är sån här, när man oj, har i böcker och sådär, man kan understryka meningar och jag funderar på om jag ska ha blixt, kanske. Ja, om jag ska gå och hämta mina surprises. Ja, jag ska hämta mina surprises. Ja, det blir något så mycket ritande. Mm. Mm. Jo, det kan man ju också göra. Han fick jag med, så vet man inte vad det är. Ja, har du fått en present av dem?